som sponsras av Halsta Pilotservice. Jag har stått och gej bröd, Henke Gustafsson. Jesper Bimon är i bit. Ja, alltså bana fyra där. Det kan ju vara bra där ute och komma runt där, för den har ju varit bra. Men det gäller verkligen att det är på hugget där nu, Henke. Och... ja, han har ju Monberg innanför, så han har haft bra starter. Ja, alltså både Monberg och Holta, alltså det är tufft par att spöa. Så att, de har ju åkt fort, alltså det är ingen som har hängt med när de har deltagit peak där och lämnar de andra, så att det, ja, det är förvånansvärt tycker jag. Holta 9 poäng så här långt, man kan ju säga att han har tagit 10 om man inkluderar bonusen i FM1-an i det 14:e heatet, men i och med att han har tagit 9 poäng så får han köra i det 15:e heatet. De två bästa poängplockarna ska ju köra i det sista heatet. Rune Holta, Janos Kolodze, Jeppe Mor, Henrik Gustafsson. I det fartan om nedsittet. Ja, jag ska se hur Holta gör det. Det är förvånande att de ställer honom på ettan, men jag kanske vill att han ska vinna. Men han är en sån som åker, men han har åkt överallt idag. Så det... Holta får en riktigt bra start. Henka Gustafsson från bana 4, men Holta är där ute och täcker upp. Och så kommer Kolodze på insidan, upp i ledningen. Och han var smart, han får vara det. Han skulle ha gått ut med det. Holta fick med sig farten ut. På Jesper och Monberg på insidan av Kolodze. Jesper Ben Monberg i kamp med Kolodze nu om andra platsen och Monberg är uppe på en andra plats. Nej, det är så här det sett ut senare hela kvällen. De har ju bara kört om dem på så här ställen som man inte tror att de ska göra. Man ska driva. Det ser för enkelt ut för en glada tycker jag. Alldeles strax sista varvet och Holta, Monberg, ny femetta på gång för gästerna. Kolodze kan inte göra någonting och vi noterar tredje raka femettan för indianerna. Här är det första nomineringsheatet och faktum är indianerna som under flera år haft så svårt på bortaplan, men nu så har man två raka den här säsongen. Ja, alltså, och sen på en sån här.